I en action. Jaha, ja. Vi är här, inte live kanske, men live för mig från Hudiksvalls teater. Och vi lever alla hem. Utom Joel som vi inte har riktigt koll på kanske. Kanske ska säga vilka som är med. Det är Johan Högberg som är lärare. Det är Johan. Jag, Anton Granbäck. Linus Karlberg här i bakgrunden. Och så Pelle Wallin som är filmare just nu. Jajamän. Joel Elén som är... Toaletten. Här är förhoppningsvis här någonstans. Klockan är väl halv tre ungefär. Och vi har tänkt att börja dra oss tillbaka. Det känns det ganska lugnt. Men vad har vi gjort? Tidigare kväll var det var bra det först. Sen så gick vi vidare till lite mer... Ja, gick vi fördjupade oss i spiritismen praktiskt. Körde andra glaset. Din tillverkad videoboard där, ja, i början var det rätt lyckat att du fick kontakt och svar på de frågor vi ville ha. Och sen så, ja, vi hade väl egentligen kontakt med din för glas och frågor runt hela tiden, men det var inte alltid beslutet. Ja. Nu ska vi till vinden. Ja. Satt vi alltså i mörkret, helt becksvart. Ja, här satt vi alltså, jag, Johan och Pelle ett tag. Ja, hörde vi inte så mycket. Ja, vart är vi nu? Ja, vi är vid den hemska trappen, om man får säga så. Det är då spiraltrappan. Där det sägs att det är en vaktmästare som har dött. Han påstås ha blivit knuffad och ja, helt enkelt dött i trappan.